skulle önska att vi hade tid med en akademisk kvart, men det känns inte riktigt så. Vi har ju ändå tagit 5 minuter. Nej, nej, nej. Vi som sitter här, vi har viktigare saker för oss. Men välkommen alla ni som har kommit hit. Vi har ju sett fram emot den här eftermiddagen väldigt länge. Och det är därför att det känns som att vi kommer att få bra aktuell information. Vi har Göran Stiernstedt här som ska berätta om sin utredning. Och som jag lite slarvigt kallar för att den handlar om framtidens sjukvård. Ni får väl protestera om ni vill, men jag ser det lite så. Och sen har vi Lars Skoglund som har varit den som har varit med och startat upp 1000 i Norrtälje. Och ni är särskilt välkomna båda två. Vi är väldigt stolta och glada över att ni nappade på inbjudan att komma hit. För er skull så tänkte jag bara att vi kunde ge oss till känna. Till exempel på det viset att landstingspolitiker kan väl resa på sig. Så ser de ut. Och sen så gör vi likadant med kommunpolitiker, Sollefteå. Så ser de ut. En del såg jag restes ett par gånger här. Och sedan kommunpolitiker Kramfors. Och då vet jag att Jan Salén hade ett uppdrag och är på väg. Han som då är kommunstyrelseordförande i Kramfors. Sen så skulle jag gärna vilja att ni som då är personal, tjänstemän, anställda vid sjukhuset Sollefteå. Roligt att ni kom så pass många, för vi var lite oroliga över hur det skulle gå för er att komma loss då. Och så har vi primärvården i Sollefteå. Ja, men det kommer för sig. Primärvården Kramfors. Då är det är du bara. Och sen så har vi de som då är personal, tjänstemän, anställda Sollefteå kommun. Och anställda Kramfors kommun. Ja. Nu har ni fått en bild utav... Det finns några till här från Örnsköldsvik sjukhus också. Jaha, okej. Okay. Ni är välkomna att ge er till känna då. Ja. Ja, men vad roligt. Allihopa är ni välkomna. Jag hoppas att ni ska tycka att det här blir en intressant eftermiddag och att vi tar del av fotbollsresultatet i efterhand. Sen är det många som hade velat vara här men som av olika skäl inte kan. Och då så är det ju så att vi kommer att spela in de här föredragen så att det kommer att gå att se i efterhand. Ja, det enda jag har att tillägga just nu det är att vi har tänkt oss, ni känner att det är ganska varmt och vi får försöka att stå ut med öppna fönster och så här. Men vi ska ha en paus som är beräknad till klockan 14. En fika paus och fika är beställt. Så med det så ska jag inte prata mer utan välkommen Göran Stiernstedt. Tack så jättemycket och tack för möjligheten att komma hit. Trevligt att få vara här. Det är ju att jag får gärna kalla det för framtidens vård. Kändes bra. Men en liten del av framtidens vård skulle jag säga. För ni ska vara medvetna om att jag utgår naturligtvis från den utredning som publicerade för ett antal månader sedan. Vi skrev 800 sidor. Man kunde lätt skrivit 3 gånger så mycket om man ska liksom försöka att täcka in alla aspekter av det här med framtidens vård och inte minst effektivare vård. Det känns extra bra också att vi kopplar det här till 1000-projektet som Lars ska
eftersom jag var djupt involverad i tillkomsten av det projektet också en gång. Och har följt det dessutom, sitter i styrelsen för 1000 idag till exempel. Så att, men nu först till det här med sjukvården och framtiden och vad kan vi göra i ett komplext system. Och då ser det här är, om man vill plocka fram utredningen 800 sidor så kan man söka på 2016:2. Och så är det för att också berätta att jag hade, vi var inte mer än 3 personer i den här utredningen. Så det är viktigt. Och jag vill alltid säga att det är ett lagarbete och sånt här. Så det är viktigt att framhålla att jag hade några fantastiskt duktiga medarbetare. Ja, jag fick ju det här uppdraget av den förra regeringen. Och då när man skulle försöka förklara varför vill vi att du ska titta på det effektivare resursutnyttjande. Då sa man ungefär så här att nu har vi åkt runt i sjukvårdssverige. Det här var ju lite mot slutet av en mandatperiod. Och det här är vad vi hör från personalen. Vi sitter vid datorn och administrerar. Alldeles för mycket tid går till administration. Och dessutom ser de här IT-systemen fullständigt värdelösa. Har ni hört det? Mm. Håller ni med? Ja. Och det leder till för lite tid med patienten och det leder till att vi behöver vara fler. Va? Och sen så har man politiskt den här bilden, ständiga nedskärningar och besparingar, det känner ni också igen. Det är väldigt intressant va, att när man gör såna här medborgarundersökningar så tror de flesta svenskar att vi hade mest resurser till vården på 80-90-talet. Det är en ganska markant majoritet för det. När sanningen är en helt annan. Vi har ju mest resurser idag. Men alltså vi får hela tiden. Och det är klart att det går att, det handlar mycket om förväntningar och att möjligheterna ökar och så vidare. Men det är väldigt viktigt ändå att ha det här perspektivet. Vi har mest resurser idag. Och sen så sa man vidare till mig så hör vi det här. Och det finns internationella undersökningar också som säger att svenska patienter är mer missnöjda än patienter i andra länder med den tid de får vid besöken. Jag tror att det gäller generellt alla personalkategorier men oftast är det lättast att mäta på doktorsnivå. Och då ska ni märka att när man faktiskt mäter så verkar det som att svenska patienter har mer tid rent minutmässigt så att säga per besök än i de flesta andra länder. Så det här handlar naturligtvis om mycket annat än det handlar naturligtvis om innehåll och så vidare. Och sen brukar patienten ibland tillägga att den där datorn den distraherar även doktorn. Va? Och det beror kanske på att de tycker det inte funkar också. Men man är ofta ganska nöjd. Ja, så det här var uppdraget. Och vad jag vill peka på i uppdraget är att det handlar mycket om professionernas tid, kunskap och engagemang. Det utgick ifrån den här debatten som ni känner till om New Public Management väldigt mycket. Det är en viktig bakgrundsfaktor i det här. Och vi höll på 2 år. Och kopplat till det här var en annan utredning. Det är också viktigt att komma ihåg. Att ni ska se de här som ett paket egentligen. Det gör man inte riktigt. För att men vi startade ungefär samtidigt. Och det finns i mitt tycke inget tristare namn än betalningsansvarslagen. Därför att den indikerar ett extremt trist sätt att umgås mellan huvudmännen. Det har ju karaktären av viten och så vidare närmast va, om man inte tar hem patienten. Vi lämnade då ett förslag för drygt ett år sedan. Propositionen var planerad till att komma i maj. Men blev försenad och kommer till hösten istället enligt den senaste. Men jag vill betona att det är en helhet och att vi påverkades mycket när vi tittade på vad som är viktigast i framtiden av resultaten som vi arbetade fram kring det här med betalningsansvaret. Sen är det ju så, och jag tänker inte prata om de här frågan, men det är värt att påpeka ändå att det finns ju några andra utredningar som är ändå viktigt att man försöker se i ett sammanhang alltså. Och det här är ju som ni känner i vårt avlånga land så avlångt att jag inte ens klarade att få in det på en bild. Men att det här spelar naturligtvis stor roll i sammanhanget. Är det så att vi kommer att göra den här förändringen så påverkar det naturligtvis. Och det har det ju den gemensamma faktorn att bakgrunden till det här är ju också handlar ju om effektivitet i uppdraget.
Och sen kan jag bara ändå passa på att säga att jag tror ju att om man ska göra det här, vilket är långt ifrån säkert att det blir av, så är det viktigt att man faktiskt kopplar det till till exempel den utredning som jag kommer att prata huvudsakligen om idag. Att man ser det som ett sammanhang faktiskt. För jag kan säga så här, min mardröm lite i den här regionfrågan, det är om man bara gör 6 av 21. Om man liksom, för då tror jag kanske inte att vinsterna är jättestora. Utan man måste göra vissa styrningsförändringar, ställa vissa krav på nationell styrning och sånt parallellt med att man gör det här, enligt min uppfattning. Sen har ni den här utredningen som jag förstår säkert har förorsakat mycket diskussioner här uppe. Och jag tänker, jag kan säga så här, att vi bestämde naturligtvis på tidigt stadium att inte ge oss i kast med den här frågan om volym, och det här är ju utredningen om högspecialiserad vård. Eftersom det var en annan utredning som sitter med den. Men jag nämner den därför att den ska också tas med i det här sammanhanget. Det här handlar ju också om struktur. Ska man nu in i sjukvårdens struktur så måste man även ta hänsyn till det här. Och det enda jag vill kommentera i övrigt är ju att man ska vara medveten om att den här frågan sysslar alla europeiska länder med, som vi har tittat på. Alltså det är ständiga diskussioner om samband mellan volym och kvalitet. Så man kan vara helt övertygad, det enda man kan vara helt övertygad om är att frågan kommer att finnas på tapeten hela tiden. Sen är det en oerhört komplicerad fråga, men det är klart att sådana här budskap kan man inte bara negligera. Även om det är väl ingen som hävdar att man kan räkna så där vansinnigt exakt. Va? Och det handlar alltså om antal behandlingar per vårdenhet, men också per individ och per team kanske framför allt. Va? Sen tycker jag i den här sammanhanget, när man står i den här staden, så är det viktigt att säga så här, att det faktiskt står i utredningen också att med tanke på akutuppdraget och särskilda behov kan avsteg från riktmärken motiveras. Alltså det finns geografiska aspekter. Och då så, åter till det här med effektivitetsutredningen då. Och då är jag alltid noga med att påpeka att vi är ganska duktiga i Sverige. Alltså vi har bra resultat på hjärtinfarkt, på cancer. Vi har en bra folkhälsa. Nu ska ni vara medvetna om att det kanske gäller folkhälsofaktorer, så är vårdens insatser en mindre del. Utan det handlar väldigt mycket om annat. Så när det gäller socioekonomi och utbildningsnivå och så vidare. Va? Men, och nu kanske jag brukar säga efter att ha jobbat 5 år på SKL, att det kanske inte är den allra bästa sanningssägaren. För när man tittar på resultat så här kvalitet, så kan man ju välja lite parametrarna. Men om man ibland gör OECD sånt här, då brukar vi alltid hamna topp 3, topp 4 ungefär. Så man tror man ska säga att vi har bra resultat i svensk hälso- och sjukvård. Och därför är det viktigt att säga till mig att när jag nu tittar på framtiden, tittar på effektivitet, så ska ni inte se det som 800 sidors eländesbeskrivning, utan det är 800 sidors förbättringspotential. Men vad är vi dåliga på? Vi är dåliga på kontinuitet. Och det är viktigt att säga det, att nu talar jag väldigt mycket här om det, och det, när man tittar på, ska få data, då är det alltid lättast att mäta på läkarkontinuitet. Men vår uppfattning i utredningen är att det gäller även hemtjänsten, om man liksom tittar på den andra ändan i skalan. På något sätt så bygger vi inte in det här i våra system, och trots att det är en enormt stor effektivitetsfaktor. Utan vi har stirrat oss blind på lite för mycket på andra mätfaktorer och så vidare. Va? Och det kanske är efterdyningarna av non-public management. Men här ser ni, det jag framförallt fäster mig på den här bilden, det är ju vilka enormt höga siffror man når. Det här är ju alltså, om man frågar folk i befolkningsundersökningen, kan du namnge din läkare? Så kan 98-99%. Ja. Det är otroligt mycket. Och ett land som Norge, som låg som oss på 90-talet, är numera uppe i 97%. Gjorde en nationell primärvårdsreform. Och vad är konsekvenserna? Jo, det här. Får du hjälp att koordinera vården? Då ligger vi, ni ser att genomgående hamnar man liksom 20% under. De som låg på 100 ligger på 80 och så vidare. Och vi kommer under 50%. Och varför framhåller jag det här nu?
Jo, för nu talar vi framtid. Behovet att koordinera kommer bara bli större. Hur vi än vänder och vrider så kommer koordinationsbehovet bli större. Och då kan vi inte överlåta det åt patienten, brukaren eller det anhöriga. Utan man måste faktiskt, i viss mån ska vi naturligtvis medverka, ska man naturligtvis göra. Men det är ju komplext och svårt att göra det här också. Så att behovet kommer att öka, för subspecialiseringen ökar, kunskapsmassan ökar. Det gäller inte bara sjukvård, det gäller även socialtjänst. Om man har en utredning om social problematik så mynnar det nästan alltid in i att man behöver mer specialutbildade socialsekreterare eller liknande. Och då har vi alltså en större uppförsbacke än andra länder om vi ska få det. Därför att koordinationen i nästan alla sjukvårdssystem, den lägger man i primärvården. Det är de som ska hålla ihop det här, den komplexiteten. Sen bör man remittera iväg ibland, men så ska man återvända. Va? Och då har vi som sagt inte mycket av fast läkarkontakt. Det här brukar jag kalla bilden av ständiga nedskärningar. Det är alltså den uppåtgående kurvan, att vi faktiskt satsar mer och mer på hälso- och sjukvård. Va? Och nu ser ni Sverige som den här. Det intressanta där, va? Det är att då gjorde vi en teknisk justering. Vi inkluderade kommunernas hälso- och sjukvård. Och då får jag chansen att säga att hälso- och sjukvård är både kommun och landsting. Och då ser ni att det adderade nästan 2%. När det gäller andel av bruttonationalprodukten. Och det andra ni kan se att vi ligger liksom inte lågt eller något sånt där när det gäller andel av BNP. Och det tredje ni kan se att det är en ganska brant uppåtstigande de senaste åren. Och under den här utredningen pågick så steg kostnadsökningstakten och hamnade på en hel del landsting på 6-7%. Vilket naturligtvis är en fullständigt ohållbar nivå långsiktigt. Och sen är det här. Vi hittade inget annat land som hade en mindre... Nu mäter vi som andel allmänläkare. Det går att mäta på andra sätt. Men även om man mäter ekonomi så blir siffran ungefär exakt detsamma. Vi hittade inget annat land som låg under 20% än Sverige när det gäller andel som vi satsade på primärvården. Och ni nästan känner hur tung den här röda biten är. Va? Det är riktigt som ett ankare där. Och där har vi den specialiserade somatiska vården. Alltså det är till 80% ungefär minst 80% våra sjukhus. Psykiatri knappt 10. Jag drar de viktigaste bakgrundsfaktorerna. Och det här är en viktig bakgrundsfaktor. Vi blir läkare fler och fler. Observera att vi har kompenserat här för befolkningstillväxten. Men... I 40 år har jag hört att vi ska satsa på primärvården. Och en av de viktigaste satsningarna är att det ska bli fler allmänläkare. Och hur ska vi få det? Går vi utbilda fler läkare, då blir de allmänläkare. Men den här kurvan, ni kommer ihåg lutningen på den förra kurvan. Så visar det att det blir de ju inte. De ökar lite, men de hamnar på sjukhusen i väldigt stor utsträckning. Alltså. Och det andra jag brukar säga så här, det är till politikerna. Jag har hört er ta massor med politiska beslut med inriktning att vi ska satsa på primärvården. Men uppenbarligen är det mycket annat som styr i det här systemet. Tradition, kultur och så vidare. Va? Och det gör det ju inte lättare kanske att förändra på det, men det gör det svårare. Och det gör alltså att traditionell metodik att bara ta budgetbeslut och sånt där funkar uppenbarligen inte. Utan det måste till andra saker för att vrida om i systemet. Och så brukar jag också säga så här. Om man nu hållit på, den här kurvan kunde man dra ännu längre tillbaka i tiden. Och sett det som ett bekymmer. För ni vet ju vilken brist vi har ute på vårdcentraler på många ställen. Va? Varför under alla dessa år är det ingen som på att säga, nationellt verkligen tagit tag i frågan? Alltså det är ju uppenbart att den här typen av frågor hamnar mellan stolarna. Och det är en nationell fråga. Va? Så att det är problem med styrningen där vid lag. Och så ser ni här att vi faktiskt internationellt sett har den där ljusblå längs på bort i Sverige. Va? Vi ligger högt när det gäller antal läkare per invånare. I Norden så är det Norge som har lite fler. Va?
sjuksköterskor. Och sen så är det naturligtvis en brist att jag inte kan presentera över arbetartid eller någonting sånt. Men de flesta som har försökt diskutera det säger att lutningen på kurvan skulle nog vara ungefär densamma. Alltså, vi har varit, man har tittat till exempel, ni vet att det snackas mycket om att de försvinner till Norge. Men det är faktiskt någon som har tittat på nu. Och det visar sig vara tämligen marginellt. Så att ibland finns det såna yttre fiender som är lite lättare att ta till än när den egna ofullkomligheten om arbetsmiljö och så vidare, så är det lättare att skylla på Norge, va? Här relativt sett så ser ni att vi ligger inte lika högt när det gäller sjuksköterskor, och alla andra nordiska länder ligger högre än vi när det gäller sjuksköterskor. Och sen är den här intressant, va? Jag sa ju nyss att alltså komplexiteten, subspecialiseringen ökar. Och då ser ni en stadigt nedåtgående trend av andelen specialistsjuksköterskor. Och det är, tror jag, alla överens om idag att det här är ett problem i dagens sjukvård. Och man skyller kostnadsökningarna i stor utsträckning på att man tvingas till dyra lösningar. Och då blir ju mitt svar, det kunde vi upptäckt för länge sedan. Och då är samma fråga igen. Varför, vem är det som ska göra någonting åt den här nationella frågan? Varför gör ingen någonting åt det? Alltså den är samma sak som allmänläkarbristen, att det verkar hamna mellan stolarna. Fråga, alltså tittar man på antalet aktiva yrkeskategorier eller är det antalet utbildade? Det här är tyvärr antalet utbildade. Jag hade mycket hellre tagit din fråga, det som du antyder, men det är jättesvårt. Därför att landstingen och OVI kallar saker för olika saker och så vidare. Va? Men det jobbas på att få det lite bättre. Men jag menar, sådana här trender tror jag inte man ska se att de hade ändrat sig. Alltså, du kan få olika lutning och lite hack, men inte så att kurvan hade blivit rak eller något sånt där. Det är jag övertygad om. Va? Undersköterskor. Det här är vårdnära administratörer, det vill säga sekreterare. Medicinska sekreterare som ska jobba nära patienterna, eller nära den personal som är närmast patienterna. Men antalet administratörer totalt sett är oförändrat. Det vill säga det är ungefär 16-17% av de anställda i vården benämns administratörer. Men då har ju en vårdnära minskade. Vilka som ökar då? Säkert och central administratörer. Och jag brukar lite elakt säga då att de som ska hjälpa personalen närmast patienten att administrera minskar, och de som ställer till mer jobb för de som är närmast patienten ökar. Och jag tror faktiskt att det är lite så systemet funkar, va? För att det är så att man ökar antalet indikatorer, och ska man att ju mer komplexa styrsystem vi får, desto mer drar det av central administration, va? Det är bra att ni avbryter, jag vill bara säga det, för jag tar gärna frågor under det. Den här funktionen, hur ser det ut i de andra länderna? Det är en väldigt bra fråga, och det är jättesvårt att få fram den typen av statistik. Men det är många som, jag kan säga så här, som ett litet svar på frågan. Att vi tittade ju på hur mycket tid och en läkare till exempel lägger ner. Och då kan man säga att grovt sett, det varierar stort verksamheten, men grovt sett är det en tredjedel direkt patientkontakt, en tredjedel indirekt patientkontakt och en tredjedel övrigt. Grov generalisering. Då försökte vi titta lite vad som gjort i andra länder. Det intryck vi fick, och på att säga det är ett intryck, är att just den här indirekta patienttiden var högre här. Det vill säga att de knaprade in på den och gav det mer som direkt patienttid. De kom inte till noll naturligtvis. Va? Men att de här två tredjedelarna faktiskt var ganska lika. Det vill säga det som gick, var kopplat till den individuella patienten. Och det här var orsak till regeringens uppdrag. Det är inte så att produktionen våldsamt ökar. Det här är öppenvård i Sverige. Va? Ni behöver bara se att de är raka. Så det är klart att man kan undra. Vi pruttar in mer och mer resurser. Mer och mer anställda. Fler och fler anställda. Grovt sett, nu är det här produktivitet. Så det är inte effektivitet. Och man ska komma ihåg det. Det är en skillnad. Alltså, hög effektivitet kräver bra produktivitet. Men det är bara en delmängd. Va? Det går utmärkt till exempel att skapa onödiga besök och få pinnar. Och sen så är det här. Tyvärr verkades
finnas en del som tyder på att de svenska sjukhusen har effektivitetsproblem. Och här är det på vågrätt. Så är det produktivitet, observera, det är inte det är enskilt och produktivitet. Det handlar om vad man får ut i form av vårdtillfällen, DRG-poäng och öppenvård. Och så i förhållande till resurser. Och på lodrätt så är det en kvalitetsparameter, i det här fallet var det 30 dagars mortalitet. Och då kan ni för det första se att det finns det här är alla sjukhus i Norden då. Då kan ni för det första se att det finns inget samband mellan säkert samband mellan produktivitet och kvalitet. Om det finns något samband så är det nog snarast att man lutar, alltså man ska neråt högra hörnet. Låg dödlighet va? Och hög produktivitet. Det blir ner mot högra hörnet där. Då är det ju snarast så att den lutar svagt neråt. Det vill säga att högre produktivitet ger bättre kvalitet. Jag tror inte att det är statistiskt signifikant i den där. Men det är väldigt viktigt att säga motsatsen också. Alltså lägre produktivitet ger så att säga inte högre kvalitet. För det kan ju ibland framskymta så. Men det andra ni ser är att de gula, det vill säga Sverige, verkar samla sig långt med lägre produktivitet. Och det tycker jag... Och sen så skulle man naturligtvis vilja veta, det finns ju lite gula pluppar till höger där va, att vad är det för skillnad då? Jag hoppas att vi får möjlighet att gå vidare i det här, vi klarade inte det i utredningen, vi begärde resurser för det men vi fick inte det, det hamnade mitt i regeringsskiftet. För jag tycker det här är också en nationell fråga, det verkar som det är något systemfel som vi har att ta och Svenskt Näringsliv till exempel, de hävdar ju med bestämdhet att det är läkarnas arbetstidssystem som kan spela en roll. Det kan ju också vara faktorer utanför sjukhuset. Det vill säga, man måste alltid tänka på hela systemet. Man kan inte bara värdera en enskild del. Jag vet inte vad det är. Det kan vara dålig logistik. Det kan vara att vårdplatser, för få på vårdplatser kan faktiskt vara ineffektivt. Det kan vara med schemalösningarna. Och inte bara läkare. Sånt här skulle man föreslå alltså att man skulle kunna gå vidare och titta på och jämföra med de andra sjukhusen. Och som sagt, det kan vara det här med samband mellan kommun, sjukhus och primärvård. Men för oss var slutsatsen, trots allt i utredningen, att ska man påverka effektiviteten så handlar det om en del stora strukturella faktorer. Kanske i högre grad än bara så att säga, de här mera mikrofaktorerna. De är också viktiga då. Och det är ganska svårt att åtgärda det här. Och sen är det otroligt viktigt och helt avgörande slutsats för framtiden. Det vill säga mer och mer och tyngre vård kommer att bedrivas som öppenvård. Kommer att bedrivas utanför sjukhus. Om man nu ens ska kalla det för öppenvård. Jag återkommer till det. Och det handlar om den tekniska utvecklingen som redan är på gång. Det finns massor med exempel. När jag har varit ute och snackat om den här utredningen så har det ju ofta varit andra där som pratat om saker samtidigt i olika projekt. Och jag blir för att lära mig något nytt nästan varje dag. Senast var det några som åkte omkring med något labb och åkte hem till folk. Inte bara tog proverna utan de analyserade dem också på plats. Va? Det är mobila röntgenapparater, det kommer mobila datortåg, alltså det är möjligheten. Och ni vet, på den mer kommunala sidan så handlar det om övervakningsmöjligheter och så vidare. Och registrera data och så. Och då står vi med kanske världens sjukhustyngsta system och ska möta den här utvecklingen. Och det är en utmaning. Och det är det... förändringstrycket vi alla måste känna av att vi behöver ta i det va? Och vrida om sjukvården så vi klarar de här att se möjligheterna med, för det här är ju möjligheter va? Och det är möjligheter till effektivisering tack vare den inte minst tekniska utvecklingen. Och sen så den här sista lite blygsamma raden kan ju vara värd att borde kanske satt den överst det är så att generellt sett finns det ingenting som tyder på att vi så att säga, har totalt sett resursbrist. Utan det är att hur vi använder resurserna, var vi placerar dem i systemet och så vidare. Va? Det kan vara svårt att inse det när man inte sitter med mer än för hälften hyrläkare på en
på en mottagning någonstans. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Intressant nog så den mediala uppmärksamhet som har varit den här utredningen, så har ingen som uppmärksam har inte hört den senaste, sista raden. Och sen tycker vi att det behövs mer av nationell styrning, och det har jag redan antytt, till exempel när det gäller det här med styrningen av vissa kompetensfrågor. Och vi tycker också att det behövs, därför att skillnaden mellan huvudmännen är för stora. Och det handlar inte bara om resultat som uppmärksammas ofta, ni vet det här postkodlotteriet och sånt där. Det är kanske mindre tagen av, utan jag fokuserar kanske mer på att många olika regelverk och system. Det är inte lätt att gå över gränser. Alltså man har rätt. Det är väl, man har lagstiftning som säger att man får söka öppenvård vad man vill i Sverige. Men det är ganska svårt om man ska utnyttja det som patient. Därför man möts av helt olika regelverk. Informationen kan inte flytta med och så vidare, va? Så att viljan att principiellt lagstifta verkar större än viljan att stödja patienten i en sån, om man nu vill utnyttja den här möjligheten. Och sen är det viktigt att säga att effektiviseringspotentialen ligger inte på den genomsnittliga, den som söker sjukvård några gånger om året. Den ligger inte på kanske heller hos diabetes till exempel, som ska kontrolleras ett antal gånger. Den ligger hos dem som kräver mycket resurser, insatser från många. Ska vi så att säga effektivisera resursutnyttjandet, då är det där i första hand. Och det är värt att tänka på när vi liksom tar beslut och planer och så vidare. Och tycker att resurserna inte räcker. Och sen är det sista också lite viktigt, va? Vi är ju marknadsförda som utredningen som skulle liksom ta bort krångel och administration och så vidare. Jag kommer återkomma lite till det. Vi försöker svara upp mot det. Men den stora effektiviseringspotentialen, vi måste trycka tillbaka det. Den äger man ut, ganska långt ute i verksamheten. Det är sättet att jobba, det är logistik, schemalösningar, fördelning av arbetsuppgifter och så vidare. Den potentialen är större än det här med administration. Därmed är det inte sagt att vi inte ska försöka åtgärda även administration. Det ska vi. Ja, vi lämnar ett antal förslag då. Det första är just att den nationella styrningen behöver förstärkas, och det är just för det här med kompetensutvecklingsfrågor till exempel. Någon måste ta tag och se till att vi har kompetensförsörjning. Det handlar om utbildningarnas innehåll. Det verkar som en hel del utbildningar inte riktigt förmår att svara upp mot. Alltså man verkar lite chockad när man kommer ut i verkligheten sen, om man får uttrycka sig drastiskt. Och då kanske man behöver inte bara tillsätta en utredning var 30:e år om hur utbildningarnas innehåll, utan faktiskt kontinuerligt ha ett system för att se över innehållet. I nu till exempel i förhållande till den här tekniska utvecklingen. Hur får de som utbildas idag möta de här mobila laboratorierna och röntgenutrustningarna och så vidare? Det är naturligtvis en utmaning. Va? Och kanske inte de lärare som har hand om det här, kanske många gånger är ganska långt ifrån den verkligheten. Va? Det behövs alltså någon nationell funktion för detta. Dessutom så tycker vi att det borde vara lag för landstingen att samverka. Det här är en principlag. Det har suttit 60 helikopterutredningar i det här landet. 6-0. Och det är i princip... vi tillåter oss med skattebetalarnas pengar ibland att vara ganska egoistiska och sneva inom våra gränser. Gärna under... benämning kommunalt självstyre. Jag har ju varit på SKL. Så jag vet vad man ska säga om man växer mitt i natten. Och det här kan till exempel vara då helikopter. Det kan vara IT. Skulle vara IT tycker jag. Där det liksom, och det är därför jag tycker när man gör 6 stycken av tjänst. Om man nu lyckas med det. Ställ de här kraven och definiera. Att det duger inte. Nu får ni fixa det här, va? Ja, jag har räknat upp det här. Det kan vara applikationer också på IT-system. Det vill säga ett modernt 1177 som inte är telefon utan som är Skype eller vad det kan vara. Kvalitetsregister, lufttransporter. Men det går att göra listan längre. Och som sagt, det här är dimensionering, innehåll. Undersköterskor i Vilda Västern. Det finns inga nationella kompetenskrav. Utbildningarna definierar helt själva. Det borde ju vara så att i alla fall finns någon grund för vad man
kan förvänta sig om, med den yrkesbenämningen. Va? Borde inte vara total frihet. Sen kan man kanske profilera olika. Det kan jag köpa. Va? ST, ingen styrning. Inte, vissa landsting har inte någon styrning. Man har överlåtit det på kliniknivå. Och det är ju också faktiskt att försöka in i, kika in i framtiden. Vad kommer vi ha? Och vi, ni vet att vi har patologbrist som äventyrar till exempel cancerstrategin. Det kunde man ju sett för många, många år sedan på grund av åldersprofilerna. Men det är ingen som känner ansvaret, va? Ja, här är avdelning detaljstyrning. Och det här är ett exempel. Observera, det går att göra dem mycket mer. Och nu ska landstingen känna sig precis lika träffade som nu, även om vi valde staten i det här fallet, va? Vi har en vårdgaranti som garanterar läkarbesök inom 7 dagar i primärvården. Det är 3 fel. Första ordet läkare. Varför ska man inte överlåta verksamheten att avgöra vem man vill skicka fram först? Vi såg flera utmärkta exempel på att när det gäller rörelseapparaten så skickade man fram en fysioterapeut. De klarade av över 80%. De hade en backup om de behövde fråga. Va? Det mesta klarar de själva. Enstaka infektions eller enklare infektionsfall kan sjuksköterskor klara av till exempel. Men framförallt är det också staten ska inte in och peta i de här detaljerna, utan och det kanske inte landstingsledningen ska heller, utan man ska överlåta att känna tillit. Det är ordet tillit som är viktigt här, va? Man ska känna tilliten att verksamheten faktiskt är förmögen att klara av det här. Fel 2 är besök. Det fysiska besöket. Vi har stora effektivitetsvinster när vi kan växla in det i andra sätt att umgås. Skype och mail och allt vad det nu kan heta i framtiden. Va? Och det är ju effektivitetsvinster. Då ska ju de systemen uppmana till den typen av lösningar istället för som här bromsa. Sista felet i 3 dagar, det är det minsta problemet. För de flesta klarar, eller 7 dagar, de flesta klarar 3 dagar redan idag. Ja. Nej. Men du har jobbat. Ja. För jag tycker det här var ju, alltså, det här får ni säkert diskutera. Alla de där. Absolut. Ja. Jag kan säga, jag brukar säga det, att jag har själv bidragit den här typen av detaljstyrning. Så brukar jag säga så här, så brukar jag försvara mig och säga, ni har inte sett alla de förslag som staten la fram. Så att vad vi lyckades hindra på vägen, va? Och det är lite sant, va? Men det är klart att och det där är jättebra att du sa, för att om man rannsakar sig själv så är ju det här saker som man inte ens tänker på, för det här är ju samhällstrender, va? Det är inte bara sjukhus, det är mer och mer detaljstyrning hela ersätt med skola istället för alltså, vissa, jag har ibland läst sådana debattartiklar om det står lärare och lärare, så säger jag, byt ut ett R mot ett K så kunde du ha samma artikel. Ja, sen ser ni att det är otrolig detaljstyrning då. Ni ser mängden dokument, inte Västernorrland kan jag säga, men det kanske kunde varit, vad vet jag. Alltså det är väldigt mycket dokument som har, alla de här är avsedda för folk ute i verksamheten, va? Och ska man få systemet att hänga ihop, det vill säga att man ska nå ända från högsta ledning till dem där ute, då kan jag säga att då måste det vara enkelt. Ska man rymmas på en halv sida egentligen. Ta fram det viktigaste. Och istället så skriver vi enormt mycket pengar. Och det vi frapperades av. Vi tog in sådana här landstingsplaner. Va? Det var ju mycket självklarheter som stod där. Det vill säga följa lagen. God vård. Och, alltså, våra anställda är uppfyllda av att ge god vård. Ibland, jag pratar med folk, sa att det är nästan ibland man upplever det som lite på gränsen till förelämpande. Det vill säga, vad tror de om oss så att säga, va? Och sen så ser ni på slutet där. Det här är inte heller Västernorrland. 100 sidor uppdragsbeskrivning för primärvården för att bli, få in i systemet. Va? 20 sidor för barn. 20 för jag tror bara det var 10. Jag tror det är felskrivet. Det var, men det är en för varje 2 i alla fall. Och så är det 100 sidor tillämpning och rapportering. Det är viktigt, va? 100 sidor bara för man ska begripa de första 100 sidorna. Det vill säga, vad ska man... Vad ska man rapportera in? Och sen hade man på den här vårdcentralen avsatt en tjänst för att bara
se till att allt är inrapporterat och diskutera resultaten. Diskutera, för att ni vet att många sådana här resultat och indikatorer påverkas av socioekonomi och sånt där. De är liksom inte självklara, svart eller vit, hur diabetesresultat och så vidare. Va? Så att det här är exempel på uttalad detaljstyrning, och då är det inget svårt som utredare att skriva det här. Men hur gör man? Balanserade styrkort, det var ju liksom en fluga. Ja. Är det över eller på? Nej. Vår uppfattning när vi tittar på att den är i allra högsta grad. Och vi säger inte att det är något fel i det. Frågan är ju mer hur man utformar den. Och det kan jag säga redan om de balanserade styrkort, där det funkar, så var det när man hade haft ett underifrån perspektiv. Där det inte funkar var när man haft ett uppifrån perspektiv. Och där det funkade, där var också man tillät variation lokalt, så att säga. Det här är lätt att säga, men hur gör man när det är en samhällstrend? För det är ju det jag försökt säga. Så det här är ju kulturfråga, va? Och det är lätt, det här är också lätt att säga. Alltså, vi såg otroligt mycket sån här ekonomistyrning som gick ut på att man strök boxar och sparade i boxar, va? Men ingen utvärderade helhetseffekten eftersom den ena boxen påverkade den andra boxen. Och det är naturligtvis svårt. Men ibland var det ju uppenbart. Ett annat sätt som jag kan uttrycka det är att landstingens ekonomidirektörer pratar inte med utvecklingsdirektörerna. Nästan alla har bra utvecklingsprojekt som är långsiktiga. Men ekonomin är ofta kortsiktig, och inte minst på hösten så blir det sparbeting. Och då kommer en liten torped in i det där långsiktiga projektet. Så att vi behöver ju för framtiden liksom försök att ta fram andra typer av även ekonomistyrningssystem som kanske går på en annan led i den här siloformade som vi ofta ägnar oss åt idag. Och så är vi noga så här, sätt inte pengar på medicinska resultat. Det räcker med att man jämför sig med andra. Den stoltheten att producera bra finns hos personalen. Sätter man pengar på det, då riskerar man att man korrumperar det, och då blir våra kvalitetsregister inte användbara och så vidare. Och dessutom så är det ju så att medicin är inte så exakt vetenskap, utan det är som sagt många resultat påverkas av andra faktorer än den som vår personal kan rå över. Va? Jag har nämnt dem redan, socioekonomi och så. Men det är klart vi ska mäta, men det är för verksamheten längst ut. Och vi kanske ska rapportera mindre, vi ska rapportera mindre, men se till att man där ute verkligen använder det på rätt sätt. Och hur ska vi då klara omställningen mot öppen vård? Jo, vi behöver bli, alltså jag kallar det för sjukhusfixering, därför det sammanfattar vad det är. Vi också i många fall utan att man tänker på det, så tänker vi på sjukhuset som centrum i vår i verksamhet. Och det gör man inte i alla andra länder på samma sätt. Och det var en upplevelse för mig. Jag hade ju två jurister i utredningen. Och de hade nog läst hälso- och sjukvårdslagen bättre än vad jag har gjort. Så att jag hade liksom inte tänkt på det där. Sverige definierade vi primärvård som det som sjukhus inte kan göra. Det är intressant, va? Vi utgår från sjukhuset. Och det som är politiker så kan jag säga att några av er säkert sagt någon gång att primärvården ska avlasta sjukhuset. Då har man också definierat egentligen, om man tänker efter lite, av vad man sätter centrum i verksamheten. Och det har vi naturligtvis gjort hos våra medborgare också. Så att vi har, det, därför är det så svårt. Va? Alltså, vi ska möta mer öppenvård, och så har vi uppfostrat våra medborgare i att tryggheten finns i sjukhuset. Va? Det är till och med så att man liksom ofta fortfarande sitter hårt i att man ska... Man blir riktigt dålig på slutet av livet, så ska man in och dö på sjukhuset. Trots att man kan visa att det sjukhuset är inget bra. Det är en av de sämsta platserna när man gäller smärtlindring och så vidare. För de har helt rätt sitt fokus på någonting annat. Va? Men sjukhuset, trygghet. Så att vi föreslår att man vänder på begreppet. Ändrar i lagstiftningen, det medför naturligtvis ingen revolution. Men det är principiellt viktigt att liksom även lagstiftaren, regeringen, säger att grunden i systemet är den öppna vården, och sluten vård handlar inte om, utan det handlar lika mycket om, det handlar om komplexitet och stora resursbehov. Man kan bedriva det som i princip är helt sluten vård hemma hos patienten. Och sen så tror vi att primärvården behöver successivt byggas upp till ett dygnet runt uppdrag, och som princip så borde man egentligen ha
remisstvång även för akutbesök. Där kan du få utveckla lite. Vi har ju remissvarat på utredningen. Ja. Och den där blev det lite diskussion. Ja, jag kan tänka. Ja, jag kan säga så att om du nu verkligen ska låta sjukhusen koncentrera sig på det de är bra till, så kan man konstatera att i Sverige så har vi oerhört mycket större besöksfrekvens på våra akutmottagningar. Sannolikt på grund av det där trycket, att vi upplever tryggheten där. Va? Och sannolikt på grund av att primärvården har fått mindre resurser och mindre utbyggd än på andra ställen. Och grunden i det här är ju att det effektiva omhändertagning, det ska du göra på så att säga. Det effektivaste är att de här riktigt specialistfunktionerna får syssla med det som bara behövs. Och då tror vi att det behövs ett hårdare styrmedel. Och det har man i många andra länder. Man har det här och man har byggt in det. Man har det i Norge och sådär. Befolkningen tänker inte på det längre. Därför man har byggt upp ett system med så kallade lägevakten. Som är primärvårdens system. Den ligger ofta, många av sådana ligger ganska nära sjukhuset. Till och med vägg i vägg med sjukhuset. Men det intressanta är att det är primärvården som har ansvaret för dem. Och då får du, alltså jag räknade ut att Södersjukhuset i Stockholm har omräknat till Oslo-förhållanden. Hade haft 50 000 färre akutbesök. Och det tycker jag är, alltså nu har de har drygt 100 000. Det är ganska mycket. Inläggningsfrekvensen i Oslo är 70% därför att folk söker först någon annanstans. Jag har haft en del uppdrag där, sjukhusstudiet. Jag läste en norsk tidning på morgonen så stod det så här, krock på motorvägen, klagade över smärtan i axeln, fördes till lägevakten. Det är liksom en annan kultur, va? Läste en svensk tidning så står det så här, krock på motorvägen, föreföll oskad, fördes till sjukhus för kontroll. Det är liksom och då är det det där. Det är liksom, men man har byggt upp det faktiskt ifrån att det som princip är det misstång, va? Det är naturligtvis inte så att man kommer med en gul lapp, utan det kan vara en telefonremiss, en ambulans och så vidare. Men det är ett uttryck för att vi ibland tror vi måste våga ta lite, för det utmärker oss också jämfört med andra. Även i andra sådana här grindvaktsfunktioner. Så enstaka landsting har ibland testat det lite grann, men vi har varit väldigt försiktiga jämfört med andra länder. Jag tänkte göra, idag så pågår det i hela vår Sverige väldigt mycket att man försöker centralisera och dra upp resurser. Det kan ju vara bra ur ett kvalitetsperspektiv, men risken är då att man gör saker där istället för det, istället för att göra saker på ett annorlunda sätt. Absolut. Och alltså budskapet i det här, ja, du har ju en tendens som du säger, vi behöver ju både decentralisera och centralisera. Det gäller bara att bestämma vad vi ska, vilka funktioner det har. Och det gäller mycket att jobba på annat sätt. Va? Vi svarade i alla fall så att vi är svagt positiva. Jag är tacksam för det. Och sen så tycker vi, observera att vi var egentligen inne på ett nationellt primärvårdssystem. Men vi trodde inte att vi trodde inte det skulle bli framgångsrikt, för då kommer allt det här med självstyre och så vidare upp. Så att vi säger det här, på sikt så tror vi kanske fortfarande på det. Men det här, vårt förslag är mer att börja vrida om systemet. Och det är liksom vår uppmaning till er. Börja vrida om till systemet. Och därför så nöjde vi oss med att, så att säga, skriva in i lagen bara ett principuppdrag för primärvården. Men det är viktigt, det finns ett viktigt, den näst sista, koordinationsansvaret till exempel. Va? Det är principiellt viktigt att slå fast det. Men det är klart att de behöver mer resurser om de ska klara det här. Och det behövs attraktiviteten och så vidare. Och sen så tror vi, om det här är stärka primärvården, men vi pratar lite för mycket om primärvård. Alltså det är därför vi ofta byter det mot öppenvård och så. Det vill säga att sjukhusen behöver ta ett ansvar för patienterna som även utanför sjukhusets väggar. Man är alldeles förbunden till väggarna. Va? Och vi såg många, alltså när, på många ställen började det där komma igång. Och en hel del ställen med... Och det kan ju vara en uppmaning när jag är här i Sollefteå. Att det fanns en klar tendens att mindre sjukhus var betydligt mer benägna att hitta konstruktiva lösningar och verka utanför väggarna. Det är en möjlighet kanske för framtiden just att visa upp ett effektivt system. Därför är jag övertygad om att det är inte så att man kan inte begära inte ens ett utbyggt primärvårdssystem att de klarar allt det här som framtid. Utan man behöver ibland andra typer av specialister också.
Men man behöver jobba med lön och arbetsvillkor. Och lön är ändå det mest påtagliga, och vi verkar ju fullt benägna att betala hyrläkare dyra pengar. Och så löste man det i Norge till stor utsträckning. Det vill säga, det fanns mycket att säga om det, men bland annat så blev det väldigt förmånligt. Och man gick från svår brist till, idag är det kö till de tjänsterna. Rikta resursförstärkningarna mot primärvården. Och varför är jag så intresserad av sjukhusens produktivitet? Jag tror att vi kan inte bara fortsätta att peta in resurser på sjukhus. Jag tror till och med att det är lite farligt för skickligheten. Därför att det finns trots allt ett samband mellan volym och skicklighet. Och blir det ju bara fler och fler. Och det är redan idag, vet Svensk kirurgisk förening är bekymrad över under utbildningstiden, över den volym man har. Och vi tittade på svenska kirurger jämfört med engelska kirurger. De har avsevärt lägre volymer, va? Och därför är det här liksom att bara bli fler. Det är inte helt okomplicerat, utan det kan ha en del negativa konsekvenser. Vi behöver alltså omfördela i systemet. Va? Ja, det här är vårt andra stora budskap. Kan du säkert mycket väl varit en patient i Sollefteå. För om man bara kartlägger det här så ser det ut så här i stort sett, om det är en multisjuk äldre patient. Va? Och det är väl ingen som skulle våga ställa sig upp och säga att vi inte kan effektivisera det där systemet. Det som var påtagligt var att det var väldigt många specialistbesök på sjukhus. Ofta okoordinerat, de kunde vara flera gånger i veckan. Och då är det, som berörs i den här geografin, så är det ju ofta mycket transporter inblandade dessutom. Då, och mycket pengar bara i transporterna. Och det var många korta sjukhusinläggningar. Och det är inte bra vård. Titta längst ner där. 1,2 miljoner står det där. Det här är ett annat sätt att jobba också lite när man kartlägger resurser. Va? Här kartlägger du ju resurserna i ett patientperspektiv i hela systemet. Istället för lite det traditionella budgetsilo-tänkandet. Va? Det där är liksom utgångspunkten. Vi har gått om pengar har jag sagt. Och sen vill jag bara återigen koppla ihop det med vårt förslag när det gäller betalningsansvarslagen, som vi har döpt om till lag om samverkan vid utskrivning från sluten hälso- och sjukvård. Långt, men det låter lite trevligare. Och vårt budskap är här alltså att det var sluten vår primärkommun var väldigt mycket samband mellan. Men kommunen, i samma sekund som patienten lämnade sjukhuset, så var i stor utsträckning så var det medicinska stödet till kommunen väldigt bristfälligt. De la ner otroligt mycket energi på till exempel förordning i läkemedelslister och annat. Och jag anklagar inte primärvården för det, för jag tror att i många utsträckning handlar om resursbrist och så vidare. Men alltså vi måste få till samverkan, alltså stödet till kommunen måste bli mycket bättre efter utskrivningen. Och samverkan mellan primärvård och slutenvård måste bli mycket bättre. Det är ingen bra svensk gren heller. Det är intressant att i så många länder så är det första man gör som man lägger in på sjukhus att den läkaren tar kontakt med vederbörandes fasta läkare där ute. Det är en undantag i Sverige att så sker. Det säger någonting om kulturen i systemet, va? Om vi fick igång det så skulle mycket, mycket sånt här ge sig på något helt annat sätt. Va? Och ni vet att vi är föranställda där att man ska samverka kring utskrivningsklara patienter. Men jag vill betona det här att vår dröm det var att man avskaffade belopp, avskaffade dagar. För det kan man, och det kan man redan idag. Den är så kallad dispositivlagen. Det är så att säga backup som träder i kraft. Men de flesta har inte ens avtal idag, va? Men drömmen vore att man umgicks på ett sånt sätt och hade sånt förtroende för varandra. Så att det faktiskt inte ens behövdes. Nu trodde vi inte att vi skulle klara det, va? Men vår slutsats var också, här är en detalj. Det fanns större effektiviseringspotential att se till att den här patientgruppen minskade sin sjukhuskonsumtion. Eller sin slutenvårdskonsumtion. Än det var i de här dagarna man låg kvar, va? De behöver skötas med en annan vårdlogik. Proaktiv istället för reaktiv. Vi använder samma logik på alla patienter. Vi reagerar på problem. Här behöver vi jobba på ett annat sätt. Och då sa vi att primärvård som avser äldre med omfattande behov ska utföras gemensamt med kommunens
vård och omsorg. Observera, vi delar inte på primärvården. Det här är ett, man bryter ut en patientgrupp. Man behöver inte omorganisera. Utan man, det viktiga ordet här är gemensam resursplanering. Byt ut, identifiera vilka resurser de har. Och försök, tänk på den där patienten som ni såg, den här komplexiteten. Multiplicera upp det med alla patienter ni har. Och så liksom se, hur använder vi de samlade resurserna gemensamt? Det stod i Dagens Medicin att vi klöv primärvården. Det är absolut inte det vi gör. Utan vi försöker få till stånd att en del av primärvården måste man utföra på ett annat sätt och tillsammans med kommunen. Och man måste gemensamt resursplanera. Och så sa vi också att för det här tror vi inte att vårdval är särskilt bra. Det är fullt tillåtet av vårdval. Vi har inte avskaffat det på det sättet. Vi avskaffar obligatoriet. Men ska man välja hemtjänst, hemsjukvård och primärvård så kan det aldrig bli ett effektivt system. Det säger sig självt. Va? Det är en sammanhållen vård. Och jag skulle hellre se vårdval mellan system som erbjuder sig att ta hand om hela mig. Men där har jag en fråga, om du går tillbaka. Mm. För det var också ett resonemang som vi hade. Det var lite krångligt att kunna få grepp på för en sån modell skulle vi. Ja. Därför det är ju otroligt komplext. Ja, det är otroligt komplext. Så då tror jag att du gör så. Säg era frågor lite högre så att det hörs. Ja, det var remissvaret, så hade ni lite funderingar på hur det här skulle se ut, va? Mm. Ja, och det, nu kommer jag att ska försöka förklara hur kan man tänka i den här samverkan, va? Därför att så här ser det ut idag, va? Alltså, du har väldigt mycket, du har något avtal mellan, på många ställen mellan kommun och landsting. Sen har du väldigt ofta väldigt mycket avtal även längre ner i organisationen på utförarnivå. Och det vi upptäckte var ju när vi tog in de här att det handlar väldigt mycket om att dra gränsen. Och det var det tryck vi kände när vi var ute också. Vi vill ha en katalog på gränsen. Det vill säga, vem ska sätta på stödstrumpan och vem ska betala för stödstrumpan. Och det kunde vara sida upp och sida ner med den typen av avtal. Och därför så menar vi så här. Att det viktiga här är, principavtal kan man ha. Men sluta diskutera om gränsen. Utan sjösätt någonting, en gemensamt utförd verksamhet. Jag kommer med en bild till, där ska vi visa ännu mer hur det kan gå till. Va? Där man på utförarnivå verkligen utför verksamheten tillsammans. Va? Och det, så här ser det ut i, jag hade gärna tagit 10-100, men dagens snackis här i Vårdsverige måste på det här området för att säga är Västra Skaraborg och Ängelholm. Där har man en, så att säga, en ledningsgrupp som är starkt committed, har beslutat att inte alltid fråga allt för mycket och titta på alla regelverk. Bestämt sig för en gemensam resursplanering. Bildat ett antal mobila team. Observera ordet mobil. Det vill säga, det är förebyggande. Målet här är ju att minska sjukhusvården till exempel. På köpet får du betydligt högre kvalitet totalt sett. Du får en bättre vård. Och det intressanta med de teamen, det är att de innehåller folk från både kommun och landsting. Och i stor utsträckning från sjukhuset. Alltså både det där palliativa teamet och närsjukvårdsteamet utgår från sjukhuset. Alltså majoriteten av de som är med där är från sjukhuset, rättare sagt ska jag säga. Det är ett sätt att jobba konkret. Men den mentala resan är det svåraste. Resan att man inte kan dra gränsen. För ni anar, och det har ju min erfarenhet av 1000 också, hur många människor som är upptagna av att försöka dra gränsen. Det kan vara ekonomer och jurister och revisorer som kommunallagen och så vidare, beskattningen, var pengarna går och så vidare. Och det är det absolut svåraste i det här. Att gå, man kan inte lyckas för man har liksom insett att det inte drar gränsen. Vi har en gemensam uppgift. Men det jag ska prata högre. Det du egentligen säger är att vi inte har LOV för den här gruppen. Nej. Nej. Men det stod var att man skulle hitta en form av LOV. Ja, det kan... Ja, det är det som är så troligt. Absolut. Nej. Men då funkar det ju. Absolut. Då ska du göra en separat LOV för det. Alltså det är... Nej, jag kan erkänna det. Det kanske inte var helt... Då observera nu att de här, tänk på Lidköping, tänk Ängelholm, små sjukhus, nedläggningshotade sjukhus. Alltså
Och idag har man hur mycket... Vad hände? Man minskade behovet av slutenvård med 80%. Och där har man naturligtvis ett problem att många av de här projekten går ju... Om man då är ett litet sjukhus så måste man ju faktiskt inse att ett av motiven är ju... Men om man har patientens bästa så ska det egentligen inte vara så svårt att inse det. Men det är klart att en liten resa är det. Alltså man frigjorde en vårdavdelning på Ängelholm. Nu kunde man hyra ut den till Helsingborg som hade stora problem. Men alltså, det är inte helt lätt. Va? Men det är, alltså, varför var det så bra för sjukhuset att vara med i mobila team? Egentligen var det för sjukhuset att vara vinnare. De blev av med sin överbeläggningsproblematik. De blev av med massa besök på akutmottagningen på det här arbetssättet. Va? Jag tänker på, vi hade ju en period, kanske backa bandet lite, men vi försökte göra vad jag med i 1000 att skapa ett öppenvårdshus vid sjukhuset, som alltså var ett sjukhus där både primärvårdsläkare och specialister fanns. Och då pratar man inte längre om primärvård och sjukhusvård, utan då pratar man om öppenvård. Och det vi tänkte att ortopeder kan gå in och titta om det behövs en istället för att då, så det var man tillsammans i kåken. Visst. Och jag är övertygad om att det finns massor med andra typer av lösningar. Överhuvudtaget kan jag säga att jag själv har gjort en lösning resan att jag fokuserar allt mindre på organisation och allt mer på alltså det är andra faktorer som ska till, och det har vi sett på de som lyckas också. Det är engagemanget, det är ledarskapet och så att säga, om jag gjorde om min resa som chef så skulle jag fokusera mycket mindre på organisationerna än jag gjort själv som chef tidigare. Just det. Precis. Jättebra att du la till det. Alldeles utmärkt. Men de hade lite så här, jag tänkte, nu är en vårdavdelning mindre, va? Alltså lite knivigt där, va? Men som sagt, mycket av den personalen verkar ju utanför sjukhuset istället. Men det jag säger, de behöver inte hyra in Nej. Exakt, och ratingen för arbetsmiljön och sånt har gått upp kraftigt, va? Ja, sen är det där med arbetssätt. Det finns mycket att göra, va? Och här kan man också, som en organisation som vill lisa framfötterna, definitivt göra mycket. Utgå från patientens behov. Det är ju egentligen självklart, men det måste faktiskt sägas. Vi måste erkänna att vi inte alltid gör det, va? Kontinuitet. Om det är någonstans man har möjlighet att jobba med kontinuitet, har ni också större försprång till mindre organisationer. Fördela arbetsuppgifter. Det handlar om både yrke och individ, va? Det är inte bara en princip om att för sjuksköterskor får göra vissa saker eller undersköterskor. Utan det är också den individuella lämpligheten måste man komma ihåg, va? Och det ibland, vi har en tendens att tycka prata väldigt mycket generella termer. Vi såg väldigt många bra exempel, men de verkade oerhört svårt att sprida sig. Ofta så var de... Kunde man pågå till 5 år, grannavdelningen hade inte, de spred sig inte ens till närmsta grannen, eller också det allra svåraste där. Men det var påtagligt alltså. Men vi tror generellt att man skulle kunna öka undersköterskesekretär, nu talar vi sjukhus, och minska läkare och sjuksköterskor faktiskt. Alltså ge dem som finns där, och just av det här volymskälet också, att de behöver tillräckligt med volym. Andra arbetsvillkor. Och där såg jag att privat verksamhet var klart mer, man hade bättre incitament att så att säga skydda de högst utbildade, för de kostar mera och de ska de bara göra det som de absolut måste göra. Det var, jag kan inte bevisa det liksom med siffror, men det var en påtaglig känsla som vi såg. Ja. Ja, här kanske. Ja. Ja, det var inte så mycket. Ja, men det var ju väldigt på tapeten ett tag. Våra strider i tidningen. Ja. Och då, ja, det finns två sidor. Och vårt budskap är att försöka ta reda på det då. För idag är det en skillnad i verklighetsuppfattning. Man befinner sig långt från varann.
Då skulle jag, och det hade jag planerat och begärt pengar för också. Att driva ett antal projekt där man tittade på alternativa arbetsformer i större utsträckning. Det finns en del gjort när det gäller annan personal. Det finns mindre gjort när det gäller läkare faktiskt. Det finns enstaka projekt. Nu i Stockholm till exempel så går man in och säger att de ska schemalägga läkare till 21. Jag är lite bekymrad över det, för då är det där uppifrån perspektivet igen. Va? Skall, för det är kanske inte effektivt i all verksamhet. Utan det måste drivas utifrån och ska se ut. Men nog tror jag, jag skulle ju vilja komma till det här att jag tror att det är ett system som målar vissa problem när det gäller, kanske en del orsak till att det är så mycket läkare på sjukhusen, är ett problem ibland med kontinuitetssynpunkt. Jag skulle önska att vi vågade ta den diskussionen. Och jag tror alla skulle tjäna på att vi kom kunskapsmässigt kom längre för det första. Ja, nu ska vi... det här är också... Alltså, men det är inte bara läkare arbetstider. Vi har överbemanning veckorna på många ställen, mitt på dagen. Därför att det är så att man vill... Alltså, hela samhället är inställt på att man ska jobba kontorstid. Och det var som någon, när jag sa det här i någon grupp någonstans, så gjorde ett så stort intryck på mig. Så sa någon så, jag fixar du dagis efter klockan 18 så ställer jag gärna upp och jobbar på kvällen och så där. Alltså det är sådana faktorer som inte är så himla lätta, va. Men man måste också våga erkänna att de här överbemanning som man kan se på veckan och sånt, det är ineffektivt. Va? Överbemanning är lika ineffektivt som underbemanning, kanske ännu värre i många fall. Det vet man som chef, att när det är många där, då är det alltid någon annan som kan göra jobbet. Va? Ja, fast du ska inte vara helt säker på en vårdavdelning någonstans att du inte har det här problemet med scheman. Ja, för det är det jag menar. Alltså, överbemanning menar inte jag kanske att det är totalt sett överbemanning på till exempel, utan jag menar det här att det är överbemanning vissa tider på dygnet och vissa gånger i veckan. Det ska du inte vara helt säker på att du inte har. Nej, då kan du inte ta. Det kan jag hålla med om. Men det kan jag hålla med om. Men jag har också stött på ställen där, alltså, när man protesterar med män. Alltså du har, det är inte bara att du får många veckor, du får få på kvällen till exempel också. Nu talar jag sköterskor och undersköterskor. Men jag förstår vad du menar. Men jag vill också påstå att om du vet överallt i Västernorrland, var alla vårdavdelningar på Sundsvall och så där, att de inte har någonting av det här schemaproblemet, så jag är inte helt säker på det. Jag har ganska bra. Men det handlar ju också om att man tittar på, vi tittar ju naturligtvis på överbeläggningar och in- och utskrivningar. Det visar sig att vi hade jättemycket överbeläggningar i vissa klockslag. Andra klockslag går det väldigt på där. Och andra skulle skrivas ut samma tid. Och läkare till exempel, så menar ju inte vi, så kom alla klockan 8, nästan alla går hem 17. Och i många system så kan vi säga så vore det rätt effektivt att det var någon som kom klockan 10 eller 11 och var kvar till 19:20. Alltså den typen av lösningar också. Så att det handlar om att bemanna efter precis det du är ute efter, va? Och jag vill bara hävda att det finns mycket att göra på det här området. Och sen hävdar jag också att vi ska planera utifrån genomsnittlig beläggning på 85-90%. Och det är egentligen precis samma princip i tidboken som man ska ha om man vill peta in sina akutpatienter också. Det är precis samma på datortomografen. Vi har trott för mycket att effektivitet är 100%, va? Det kanske är i många, det är det inte. Vi ska klara topparna mot 100%. Det är effektivitet, va? Det är för stora planeringsenheter på många ställen. Alltså det också finns det forskning på, va? Att teamet där man kan idka självkontroll, det är väldigt effektivt, va? Alltså ju större enheter, desto ojämnare arbetsfördelning får man.
Och desto mer anonymt blir det. Så, och det, vi har gått från till ganska stora planeringsenheter på många ställen. Va? Men det där är intressant tycker jag, och det läste jag också i din utredning. Att det handlar om den resa vi har sett med de här jättemånga utredningarna om ambulanser eller helikopter och annat. Visar ju på att det här problemet har funnits under lång tid. Visst. Det är ju inte någonting som är nytt. Nej. Och då kan man säga, är det verkligen så då att de stora planeringsenheterna som är problemet? Vi har ju gått från en massa självstyrande enheter som på något sätt av lokala styrelser och allt. Vilka problem har ändå funnits? Fast jag ser kanske det här liksom mera på att vi har gått på kliniknivå. Och det handlar till exempel om att vi är så många fler totalt sett. Och alltså jag ser det inte som att vi slår ihop sjukhus eller något sånt där, utan det är mer att skapa det här systemet in i en större organisation. Ge ett team på 10-20 personer stor frihet, utforma verksamheten, schemaläggning och så vidare. Va? Det är det jag pratar om. Min fråga då, det här med länskliniker, det är ju också någonting som har kommit och seglat upp. Och då är min fråga, har man så positiva erfarenheter av det som man trodde? Eller finns det nackdelar som man har upptäckt med det systemet? Det kan jag inte 100% svara på. Men jag vill hävda att det kanske inte är idén just länsklinik, utan det är idén hur du hanterar det inne i länskliniken. För det du kan, alltså det är, om du inne i länskliniken skapar enheter som du ger tillräckligt med befogenheter och har ett bra ledarskap och så vidare, så tror jag du kan hantera det där. För mig är det ett exempel också på att jag tror i och för sig att det går in under den här benämningen att vi är lite för fokuserade vid organisation. Men jag tror inte att det inte går att lösa så att säga i länsklinik sammanhanget. Men jag känner inte till någon utvärdering. Jag tror den är väldigt svår att göra. Alltså som naturvetare så i sådana här utvärderingar så saknar jag alltid kontrollgruppen. Men sa jag lite på slutet, IT. Det är bara ett viktigt budskap. Va? Att det här är naturligtvis för framtida arbetssätt en enormt viktig fråga. Och den kräver mer nationella lösningar. Och IT, vi tror att tyvärr budskapet att vi behöver investera mer i IT i framtiden än vi gör idag. Va? Men problemet är att vi har ett system som stöder dagens sätt att arbeta. Alltså, utmaningen är ju att faktiskt använda IT för att förändra arbetssättet. Och det där är inte lätt. Det är återigen, det är väldigt lätt som utredare att säga saker. Det vill säga, det är e-hälsan som kan förändra och effektivisera vården mot morgondagen. Och möjligheterna är enormt stora. Va? Det kan ni läsa om varje dag. Men problemet, alltså det är tillräckligt problem att få ihop tekniken. Få ihop så. Men det är också problemet här uppe att ändra sättet att arbeta. Vi har ju en myndighet för det. Den handlade ju om Kalmar igår. Ja, kommentera inte det. Nej, jag ska kan. Absolut, jag har ingenting emot Kalmar. Eller kanske det jag möjligen kan känna lite oro inför är att vi befinner oss i ett skede nu. Där det skulle vara uppbyggnadsskede och så vidare. Och det ändå fanns embryon till stora nationella satsningar. Och då tror jag E-hälsomyndigheten har en roll i det där. För jag vill ju öka den nationella styrningen. Och då kan jag känna en viss oro för om man får en flytt mitt uppe. Där så lär ju inte energin. Den lär ju kanaliseras åt en del andra håll kan jag tänka mig. Mm. Intressant. Ja. Men vi behöver annan lagstiftning också. Och vi behöver som sagt pengar. Det här är, alltså, jag tycker inte man ska göra det här mer komplicerat än vad det är. För mig är det här framtiden. I mötet ska all information som behövs för en säker vård finnas på plats. Va? Och det är patientsäkerhetsperspektivet. Informationsbrist är patients osäkerhet. Va? Jag ska dessutom kunna administrera min vård. För det är ju också samhällsutveckling. Det är väl självklart att det ska gälla vård också. Min största frustration som patient har ju varit att försöka ändra en tid. Va? Nu stod det att jag inte skulle försöka egentligen, men för jag skulle vara så tacksam som hade fått den där tiden. Det är intressant att vara patient. Va? Man ser hur makt... ordet kallelse är intressant. Va? Det är verkligen kallelsespråk i det där.
Men tänker man så här så kan man liksom vända på det där. Och det var ju en frustration att jag inte kunde göra det där på kvällen när jag fixade andra tider. Och jag ska ha naturligtvis tillgång till informationen om mig själv. Alltså, det här, jag tycker inte man ska göra det krångligare än så här som den stora visionen. Sen är det inte lätt att fixa. Och det är gemensamma investeringar, utbyte över huvudmannagränser, över landstingsgränser. Jag menar, ni skickar patienter till andra landsting och så vidare. Men också det allra viktigaste, kanske kommun, landsting. Alltså hela det här samverkanssystemet handlar ju om det, va? Och då har vi lagstiftningsförslag som har legat i byrålådan i 3 år nu. Och sen så är det, handlar det om att standardisera. Det vill säga, och det är statens uppgift. Det här är vårdens infrastruktur. Det är vårdens järnväg. Staten sätter standarder för spårbredden. Staten borde sätta standarder för IT-spårbredd, va? Och det vill säga, och sen bör man liksom underlätta för dem där ute att dokumentera. Det snackas mycket om dubbeldokumentation och så vidare. Men det är ju väldigt mycket en lokal arbetsledningsfråga. Det betyder att man behöver lokalt prioritera upp den frågan. Och även på landstingsledningsnivå ställa krav på att det sker, va? Och så bör man ta tag, alltså det finns ju sätt att underlätta, skapa mallar och så vidare, va? Det där kan vi ta bort nu. Jag avslutar någonting och säger, ja, det här med, vi skulle ju underlätta administrationen, vi var ju krångelutredningen. Ja, då säger vi, minska detaljstyrningen, så har ni kommit en bit på väg. Ta bort, minska antalet indikatorer och parametrar och annat. Så minskar vi en hel del. Ta tag i IT-frågan. Det är ju fortfarande så att i grunden så ligger mycket problematik där. Alltså man ska inte behöva mata in saker på flera ställen och så vidare. Men det finns mycket med, figurerar mycket intyg i vården. Och olika myndigheter är inte samordnade. Frågar de samma sak, men de har varsin blankett. Väldigt mycket med IT går ju, skulle gå att fixa med automatik, va? Och dessutom skulle många intyg skulle inte behöva skrivas av läkare, utan kan skrivas av funktionsintyg, kan skrivas av någon annan personalkategori till exempel i många fall. Och i många fall kanske inte vården överhuvudtaget så skriver intyg, utan man skulle använda sunt förnuft. Alltså man medikaliserar problem som egentligen är någonting annat. Och sen så är det sista, det låter ju väldigt roligt, en administrationskonsekvensanalys. Det gäller även landsting. Men när det gäller staten så föreslår vi kunde skriva in en förordning. Va? Ja, det handlar om, vi tar ett exempel. Socialstyrelsen utfärdade för några år sedan att man på akutmottagningarna skulle börja registrera in diagnos. Och man skulle en hel del andra saker också, va? Då frågade vi dem så här, funderar ni på vad det här kostar i tid där ute? Ni anar svaret, va? Ja, möjligen så där. Ja, men det tar inte så lång tid per patient. Men en minut gånger flera miljoner är ganska många minuter. Och sen kommer nästa. Då adderar sig, va? Och som sagt, tänk på att det här kanske gäller även landstingsledningarna. Att man gör en och annan sån här grej, va? Och då borde det ju vara obligatoriskt att man kan visa att i alla fall ha någon tanke på om nyttan står i rimlig relation till resursinsatsen där ute. Det är återigen att försöka få in ett annat sätt att tänka. För vet ni vad det värsta var med den där grejen? Om man frågade dem hur de skulle använda resultaten så fick vi inte något bra svar heller. Utan det utgick ifrån att man hade fått ett uppdrag på att regeringen var bekymrad över väntetiderna på akuten. Och hur visar man då handlingskraft som statlig myndighet? Man kan ju inte gå ut och intervenera på alla akutmottagningar, va? Jo, man visar handlingskraft genom att begära in mer uppgifter. Observera, man rannsakar sig själv. Man kanske själv har gjort sånt där också faktiskt. För att man är del av en kultur som jobbar så. Mm. Just på den där frågan så är den är ju komplex utifrån det perspektivet. Att det är inte bara staten som är nej. Utan även vi i landstinget. Ja, så ni måste också göra det. SHL har inte varit någon dålig kålsupare. Och sen är det ju alla intresseorganisationer. Ja. För att kunna mata på med. Absolut. Mm. Det är liksom inte en huvudman som kan göra någonting åt det. Utan det måste vara. Nej, och det, som sagt, det är lätt att som utredare och skrivare där. Men det är oerhört svårt. Alltså. Det håller jag med om. Ja, det här är bara att påpeka igen. Ni behöver få in kontinuitet som en värdegrund. För ytterst så måste man organisera verksamheten som ger kontinuitet. Men
vi såg ju också verksamheter som var väldigt tydliga att ytterst har du ett personligt ansvar att fixa det. Och det måste vi också få in. Självklart. Det är klart det. Och det värsta är kanske, alltså det är illa nog med kostnaden, men det är ju dessutom alla, alltså det kostar ju mycket mer än den direkta kostnaden. Alltså det kostar ju kvalitetsbrist, kontinuitetsbrist. Alltså även om du har en del av dem där kanske är duktiga och kompetenta, så är det i alla fall där du har stora kostnader. Alltså det skapar behov av fler besök till exempel ibland. Visst. Absolut. Det är därför vi måste lyckas med den här transformeringen. Vi måste se både på utbildningsnivå och se till att vrida om systemet. För det är klart att vi måste åtgärda det där. Och sen tycker jag kortsiktigt att det kanske finns en del annat man kan göra också. Men det kan jag ta en annan gång. Men det här, alltså det är ju helt, var ju helt rätt att du satt in den frågan här. Det är verkligen handlar om det, va? Ja. Ja, det där hoppar. Det här kan vi ta. Det är min sista. Har ni hört talas om Lean? Har ni arbetat med Lean? Mm. Då kan jag meddela, om ni ser den där prickade linjen där, att den håller på att avlider. Alltså så här fungerar ju med såna här trender, va? Men det kommer en värdig ersättare. Har ni hört talas om värdebaserad vård? Ja, just det. Kommer en svart uppstickare där, va? Och nu säger inte jag att det är värdelösa budskap i de här, för det finns en del bra budskap. Vad jag försöker säga är att den här bilden egentligen visar att det finns ingen modell som kan rädda oss. Och om jag får vara lite raljerande då, nu har jag ju själv blivit pensionär och konsult, så ska jag väl akta mig. Men det blir många, det är många konsulter vi har gjort under den här tiden. Och som sagt, alla budskap är inte fel. Men utan jag vill ha fram budskapet att den där modellen som räddar oss, den finns inte. Och att vi måste göra jobbet själva, och vi har egentligen all kunskap för att göra det här faktiskt. Så att jag kan tycka att vi ska ha lite mer stolthet och klara oss lite mer själva. Annars har jag funderat själv på att skapa eftersom jag nu är FBV, förnuftsbaserad vård. Va? Tack. Mm. Varsågod, jag tänkte ju säga ytterligare någon fråga innan vi bryter för... Ja, du nämnde vid tidigare tillfälle Måns Roséns träning i färdighet. Mm. Det är ju kanske den utredning som har dominerat diskussionen här i länet. Jag förstår. Och hur kommenterar du det? För det är ju snarast motsatt mot det du säger, att man ska ha en decentraliserad vård nära patienten och att man ska ha en fokuserad vård kring patienten. Ja, jag tror faktiskt att det kan nog vara så att båda trenderna behövs faktiskt. Jag tror, som antyder, jag tror att man måste koncentrera vissa saker. Men jag tror också att den långsiktiga utvecklingen egentligen kräver, alltså vissa patientgrupper där kräver mer decentralisering, som jag antytt. Det vill säga att vi ska ut med mer i öppenvård, och den ska vara nära patienten och så vidare. Så att jag ser egentligen i grunden inte något motsatsförhållande i de där två. Sen, som jag var ju med flit, jag sa det här, att det är klart att jag också förstår att det är lite skillnad på att planera det när avstånden blir stora jämfört med om du tittar i det här området Örebro och södra Dalarna, där liksom det är många akutsjukhus, det är 2-3 mil mellan dem. Det är liksom en annan situation. Va? Och vi har ju varit inblandade i det här 1000 år, det är 6 mil till
och en halvtimme till nästa sjukhus. Alltså det är klart att sånt kräver en del andra typer av överväganden. Men jag tror det är oerhört... Alltså jag säger inte att några slutsatserna i Måns Roséns utredning är fel, absolut inte. Utan jag tror på ett samband mellan träning och färdighet. Det tror jag också, jag tror att han har mycket rätt. Men det är ju verkligen en del av vården som han beskriver. Absolut. Men om du ser till exempel till det här, och det är det som ofta är svårt, va? Alltså det är till exempel så den här patientgruppen som vi diskuterar nu och som vi kommer till nästa. Det är klart att där behöver du viss form av akutverksamhet för att tillhandahålla dem. Och då är vi den här, som jag förstår att ni också hamnar i, kirurgi, medicin och så vidare. Vilken typ av akutverksamhet? Och jag tycker det är lite ledsen att de här diskussionerna alltid blir nedläggning av sjukhuset. Jag skulle vilja se mer om vad innehållet i framtidens sjukhus på en sån här ort. Och att det kanske också handlar om, och det gäller även akutverksamheten alltså. Vad är det för profil? Man ska naturligtvis ha akutverksamhet här. Men utan att säga någonting mer än så, att vad är det för profil man ska ha och vad är det den behöver innehålla i framtidens sjukvård och de koncept ni tar fram här? Jag håller med dig. Ytterligare något just nu, annars så får vi säkert ett tillfälle på slutet också. Lärna. Ja. Nej, jag kan hålla med om att vi kanske har för lite där. Jag vill också få in en annan sak också. Det tycker jag absolut, det var bra att jag fick kommentera det. Alltså, tekniken kan ju innebära helt nya möjligheter här också till att minska avstånd. Alltså, det tycker jag att det talas om. Och i Måns Roséns utredning försöker han väl säga det där. Men alltså, tillgång kan ju ske på annat sätt ibland än genom det rent fysiska besöket. Jag tycker det även gäller ibland för när man koncentrerar viss verksamhet. Det kanske är någon liten del som man koncentrerar och resten kan man med hjälp av modern teknik till exempel sköta på avstånd och kolla lokalt. Men du har rätt. Jag tycker vi skulle kunna snacka mer, men då kanske vi ska snacka om den moderna tillgängligheten som inte bara är det fysiska besöket. Talesätt, vet ni, allt med måtta, och det ena utesluter inte det andra, och det finns så mycket att säga om det här, och det som är väl nackdelen, det är väl om det blir övertolkningar på bara det ena och ingenting på det andra. Men tack Göran, du finns ju kvar, ja, så att vi, absolut. Ja, du, hela tiden, så vi kanske har fler frågor. Det är helt okej. Om ni funderar varför vi sitter så här, så är det för att vi har full